Ja, då kommer en representant från utbildningsdepartementet. Hon vill stå i ett hörn och lyssna. Hon har dessutom med sig sin lilla assistent. Jag får förklarat för mig mycket tydligt att en sån här sak, det förhandlar man bara inte om. Det kan bli problem för både mig och familjen om tanten inte får vara med i rummet under intervjun. Hur kreativ och ärlig vågar man vara i en sån situation? So what do you think about your son's school? 我对那个我儿子的学校的教育什么非常非常的放心，我非常相信他们学校的教育水平。 Ja, vad ska man tro? En sak är i alla fall säker. Eleverna i Shanghai gör i alla fall betydligt bättre ifrån sig på de internationella kunskapstesten än de svenska eleverna. Och Li Hongyi, han har ett tips till alla svenska barn. Sverige har ju stått för utveckling, framtidstro och innovation, och skolan har varit grunden till vår framgång i världen. Men vad är det som har hänt? Nu har vi ju sett att många KTH-studenter klarar inte ens matten från högstadiet. Och eleverna i Shanghai hånskrattar åt våra svenska barn som istället för att satsa på att bli ingenjörer utbildar sig till nagelteknologer. Det är till och med så illa att den svenska regeringen beslutat om en miljardsatsning på matematik i skolan. Man har till exempel kommit på att många mattelärare vet inte ens vad det är de förväntas lära ut. Och då är det inte så konstigt att kunskaperna går ner. Om man inte sköter läsningen på skolnivå, då har vi inte en chans. Martin Ingvar är hjärnforskare och han menar att skolan dessutom lär ut på helt fel sätt. Jag tror jag måste träffa honom. Men nu, det verkar som att Sverige håller på, ska man säga, hamnar helt i bakvattnet när det gäller kunskap i skolan. Vad är det som håller på att hända egentligen? Ja, vi gör några systematiska fel och vi har upprepat dem. Och det som är västerlandets gemensamma problem, att ungarna senare och senare blir färdiga för livet, det har vi nästan rekord på. Vi har gjort ett antal skolreformer och de skolreformerna, de har vilat på en teori som inte är korrekt i förhållande till hur barnhjärnan fungerar. Vi har talat väldigt mycket om det där med egna valet. Vi har talat väldigt mycket om att ta ansvar för sin egen lärandeprocess. Det finns alltså ett antal oprövade hypoteser som man har kört ut i full skala. Och då är det så att gör man sådana stora förändringar där man byter den gamla sociala berättande lärstilen, det vill säga jag berättar för dig, vi diskuterar tillsammans, du lär dig tillsammans med mig, så lär du dig läsa. Alltså, om man byter den stilen mot att du ska ta ansvar för din egen, då passar det de som är mogna, det passar inte de som är mogna sämre. Och det är djupt orättfärdigt. Har du något konkret exempel på det där? Ja, det konkreta exemplet är ju att det räcker med att följa betygen år efter år efter år. Och vi ser att idag spelar det större roll vad föräldrarna har för utbildning än vad det gjorde för 25 år sedan. Idag spelar det större roll om du är, vilket kön du har. Idag spelar det större roll vilken skola du går i än för 20-25 år sedan. Det betyder att vi inte har en generell metod för att hantera frågan om att alla ska nå sin fulla potential. Det är väldigt orättvist. Det är djupt orättvist. Det är djupt orättfärdigt och det är, framförallt så är det ju oacceptabelt i en civiliserad demokrati att man har ett system som vi betalar 10% av BNP till som inte levererar det den ska. Men skolan har ju ändå förändrats och reformerats ganska mycket de senaste 10-15 åren. Har inte det varit bra då? Det är säkert så att vissa av de reformerna som har gjorts har varit bra. Men genomgående när man studerar de stora reformerna så kan man säga att det vetenskapliga underlaget har varit väldigt smalt.
Hela den driften är ju så att säga ideologiskt grundad, men den är ju inte vetenskapligt grundad i den meningen att man har sett efter hur går det för de barnen som inte är mogna att kunna hantera sin egen inlärningsprocess. Reformer som har byggt på ideologi istället för vetenskap. Va? Har man alltså struntat i hur barn fungerar och istället bara gjort förändringar som man lite har tyckt? Martin Ingvar själv, han kan tydligt se vad det var i hans egen skolgång som gjorde att han klarade sig. Jag hade aldrig varit där jag är idag om jag inte hade haft fru Palmlund. Fru Palmlund? Det var min gamla lärare. Hon såg till att jag fick lära mig saker och ting. Hon gav enkel guidning, mycket tydligt. Hon såg att jag låg långt efter de andra elever i social mognad. Det tog en lång stund innan jag växte in i rollen. Vad gjorde hon då då? Hon gjorde ett socialt kontrakt för mig, enkelt. Hon sa till mig, utan att säga det, att det betyder någonting för mig att det går bra för dig. En engagerad lärare kan alltså göra skillnad. Här är Per Alén. Han är SO-lärare och han ska snart få ett spännande uppdrag. Ni kommer ihåg hur duktiga skolbarnen var i Shanghai, i världens bästa skola. Men man behöver inte åka så långt för att hitta toppskiktet av världens bästa elever. Vårt grannland, Finland, är bäst i Europa i samma mätning. Medan den svenska skolan har experimenterat och reformerat så har den finska skolan kört på i traditionell stil. Läraren Per Alén, han fick i uppdrag att åka till Åbo för att ta reda på hur stor är skillnaden mellan svenska och finska elever. Hej! Hej, hej! Ni får sitta ner, André. Gör ni alltid så när läraren kommer hit och ställer er upp? Ja. Ni gör så? Okej. Okay. Bästa sporten jag vet är fotboll. Är det någon som spelar fotboll? Inga tjejer som spelar fotboll. Det är inte det. Musik då? Är det någon som spelar något instrument och sådär? Vad spelar du för något? Gitarr. Vad gillar du för musik? Vad tycker du om att lyssna på? Är det någon som har något sådär som ni tänker på just nu? Som ni undrar över, som ni vill fråga över? Det är ingen som har några frågor. Det är en helt annan skola än vad jag är van vid. Det är helt annorlunda. Väldigt tysta och blyga. Det är det första jag tänkte. Ja. Men det får vi se hur det blir i fortsättningen. Jag klarar inte mina ämnen. Måste man prata och ta ställning. Så är det. Nu är Per tillbaka i Sverige. Jag ska träffa honom på hans vanliga skola. Tjena! Hej, hej! Välkommen till Storhetsskolan! Tack så mycket, hej! Nathanael! Hej. Vi går den här vägen då. Ja, schysst. Du, har du hämtat dig från Finlandsvistelsen än då? Ja, det har jag nog gjort faktiskt. Men ibland så är det faktiskt, man undrar lite grann hur de mår, de här barnen. För att man var lite chockad över hur de uppförde sig, om man säger så. Hur de mår? Det låter nästan som att du är orolig för dem. Ja, alltså det var ju på något sätt kändes det som de var rätt hämmade, de här barnen. Alltså de vågade inte mycket. I början var det i alla fall så. Sen efter ett tag så blev de ju mer öppna. Men på något sätt så var det lite skräck hur de mådde sådär. Ja. Land. Men om de är flera, vad heter det då? Länder. Bra. Land och länder. Vad är ett land då? Ett land som Sverige. Ja, som Sverige. Vad är det som gör att vi heter Sverige? Hur har man bestämt att det här är Sverige? Kungar. Kungar? Ja, det är kungar som har bestämt. Det här är mitt land. Jag bestämmer. Eller? Kanske det var. Men i Finland, där sitter ju eleverna och lyssnar och de övar och de nöter. Och de kan ju mycket också. Vad får du att tro att din metod är så mycket bättre då? Jag säger inte att den är bättre. Jag tror att det är lite olika åsikter hur man mäter kunskap också. Och jag håller med dig i att
Finland har fått jättebra resultat när man mäter fakta. Men samtidigt också när man mäter hur man mår så har Finland fått mycket sämre resultat än Sverige. Och kunde man få ihop de där två som något som är mitt emellan så tror jag det skulle vara det perfekta. Jag tror att vi behöver mer faktakunskaper i Sverige idag. Det håller jag med om. Men det får inte bli så att det bara är faktakunskaper och ingen analys eller sammanhang eller jämförelse. Och jag är rädd att de här jämförelserna som görs mellan Kina, Finland, Sverige handlar väldigt, väldigt mycket om fakta och inte att kunna använda faktan till något viktigt. Och det tror jag vi är bättre på i Sverige än det man är i andra länder. Så det här med att använda sina kunskaper och fakta, det verkar ju vi svenskar i alla fall vara bra på. Men det verkar ju lite värre med att få in kunskaperna i skallen. Alltså jag kan inte släppa det där med att de kinesiska barnen satt där och skrattade åt våra svenska barn. Åt den där matteuppgiften 800 delat med 100. Kan vi verkligen vara så dåliga? Jag ska ta och göra ett litet test. Genom 100, vad blir det? 100. 100 för fan. Det blir väl inte 100? Va? Du kan inte bli 100. Fan att jag kommer tagga. Nej, men alltså, tysta. Vad 800 delat 100? Mm. Du måste använda min räknare. Jag kan verkligen inte sånt här. Jag är helt väck. Det 800 genom 100. Det går väl inte ens. 800 genom 100. Alltså jag förstår inte tänket ens. 80 000, nej. Nej, det är inte 100. Hörru grabben, försök tänka lite själv då. Du kan. Ska jag berätta en sak? Det här är från nationella provet i matte. För årskurs 5. 400. Säker? Ja. Nej. Det är 800. Visst är det 100? Det är, nej, det är inte 100. Kolla, vänta. Jo, 800 delat på 100, det är, visst var ju 80 delat på 10. Det är 8, då blir det där. Ofta. Då blir det 80. 8. Där, är lika med. 8! Ja, men titta, det landar ju till slut. Bra jobbat. Hej, du, hur gammal är du? Jag är 10. 10, vad går du för klass? 5. 5, det är ju perfekt. Här, jag har en uppgift till dig. Vad är 80 delat på 10? Det är 10, det blir 8. Det står det här. Var du tvungen att använda min räknare? Du förstörde allt. Vi börjar då, vi kan göra en annan tal. Vi kan göra en annan. 800 delat på 100. 8. 8! Det är ju skitbra. Snyggt jobbat, grabben. Skönt. Hopp för Sverige. Han kunde men inte vi. Så var det. Vad beror det på, tror du? Att jag inte är huvudet. Han går i 5. Frågar du, visste du hur gammal han var? Ja, han har precis börjat 5. Hur gammal är du? Jag ska gå in igen. Jag har gått om 8. Nu kan man ju fråga sig, måste man verkligen kunna räkna ut 800 delat med 100? Man har ju miniräknare. Fast jag blir ändå lite orolig. Vad kommer att hända med Sverige i framtiden om vi tappar så mycket i baskunskaper? Och hur går det för alla elever när de väl kommer ut från sina drömutbildningar? Tar de sig vidare? Vi ska snart träffa Johanna igen. Du vet, hon på stylistgymnasiet i Norrköping. Men först ska vi till Enköping. Där finns Emil som är en av nära 1000 ungdomar som har gått på cirkusgymnasium. Vad har han för chanser? Emil har pluggat trolleri och jonglering i Gävle. Tänk dig själv, liksom, du står bakom draperiet, du går, ska gå ut i cirkushallen. Som om du ser någon hoppa på trampolinen, någon håller på i luften, några håller på med parakrobatik. Det är musik på, det är bra stämning. Och, alltså, det är som att gå in i en fantasivärld. Liksom. Det går liksom inte riktigt att beskriva, man måste nästan vara där och sett det. I väntan på cirkusjobben arbetar han på ett vårdhem. Men där fick han sluta eftersom han inte hade rätt utbildning. Han var helt enkelt tvungen att omskola sig till ett vårdjobb. Och idag praktiserar han på en vårdcentral.
Jag drömde väl aldrig om hur livet skulle vara efter, utan det var mer så här att det var så jäkla kul att bara leva just då, så att bara vara där och göra det man älskade och liksom stå på scenen och göra sakerna och liksom bo i en storstad. Alltså... Jag har haft mycket jobb nu. Så cirkusjobb menar du? Ja, alltså... Ja, nej, inte så jättemycket nu, men det är i alla fall så att jag har en, två, tre gånger om året i alla fall. Men du vet, i midsommars, förra midsommaren, det var ju ute väg och trolla ju. Men hur var det? Var det barnkalas eller? Ja, det var barnkalas. Det var, vad var det, 4-6-åringar eller något sånt där. Jubel eller var det? Ja, det var väl... Jo, det var det. Jo, det var det. Ja, men vi går ut och kollar om vi kan se någon, hitta några nya roliga trick. Eller, för det var länge sedan jag såg. Efter studenten precis flyttade jag ner till pappa då och började söka jobb. Se, men förut, ja, då stod du ju här och höll på länge. Men nu blåser, ja, men prova för att se om det, när det blåser. När jag pluggade på gymnasiet och det jag håller på med då, alltså jonglering, trolleri, enhjuling och sånt där, att det är väldigt svårt att få jobb efteråt. Man måste vara oerhört duktig. Och verkligen var liksom något specifikt som ingen annan kan liksom. Jag har sökt massa olika jobb, så, men jag vet inte om det har kommit upp någonting med trolleri, det vet jag inte. Jag kan inte minnas det i alla fall. Men sen får man ju tänka på att det har gått flera års utbildning och sen så får du liksom inte något jobb på det egentligen. Utan nu går det ju en ny utbildning. Ja, men det är ju bara för att jag måste ju ha någonting medans jag... Ja, precis. Men samtidigt måste vi försöka få det så att du... Jag menar, vilket är det du vill hålla på med? Visserligen gillar du ju att hålla på med äldre eller med människor. Alltså, men det är väl... Det är ju uppträdande jag skulle vilja hålla på med egentligen. Ja. Men det ska inte bara vara partytrick, utan det ska ju helst vara att man kan försörja sig på det. Jo, precis. Där gick han, ja, just det. Hur går det för Johanna nu då? Du vet, hon som hoppar av handelsprogrammet för att läsa till stylist. Är hon på väg att nå sitt drömjobb? Snart ska hon och hennes klasskompisar ut på praktik. Det är då de ska få de livsviktiga kontakter som krävs för att komma in i stylistbranschen. Här borta på Kungsgatan. Ja. Och kommer att ha praktik mellan vecka 17 till 21. Ja. Tänkte bara höra med er om det finns någonting. Vi har ju bara öppet en gång i veckan i den här lokalen, tyvärr. Ja, men då kan jag ju förstå det då. Ja. Då går det inte. Nej, så tyvärr så kan vi inte erbjuda några praktikplats. Jag ska ha praktik mellan vecka 17 till 21. Okej. Okay. Och undrar bara om det finns någon praktikplats ledig eller... Just nu så har vi redan en praktikant här som klipper. Ja, okej. Så det är fullt. Ja, men det är okej. Men då vet jag i alla fall. Jag brukar inte ta emot några praktikanter för att delvis liksom har det jag behandlingar själv. Så, ja, precis. Det finns inte liksom jättemycket att göra. Nej, men det förstår jag. Det är förståeligt. Men jag tänkte bara kolla ifall det. Precis, ja. One night to be confused, one night to speed up truth. Det är så svårt att hitta. Skolan har typ bara erbjudit typ 2-3 stycken. Jag vet inte exakt hur många, men det är inte alls många. Och vi är ju typ 70 stycken som ska ut samtidigt. Och skolan kan inte fixa mera. Nej, jag tror inte det. Nej, det är jätteviktigt att man får en bra praktikplats. Ja, det är ju genom praktikplatserna som man liksom får kontakt. Genom kontakter. Ja, vad är klockan? Ja, måste jag men jag hör av mig när jag är på väg hem. Ja, gör det. Bra. Hejdå. Hejdå. Förra året när jag praktiserade. Jag praktiserade inte inom någonting som har överhuvudtaget med mode eller någonting att göra. Jag var till exempel, jag var i en kiosk. Där fick jag vara. Alltså det var ju det enda som blev över typ.
praktikplats på en kiosk. Vad lär man sig att styla där? Och ger det några bra kontakter? Det har blivit så känt, alltså det här med stylistbranschen. Ja, förut fanns det ju bara några enstaka. Ja, förut så fanns det typ ingenting. Och det känns som att det kommer bli för många. Alltså det kommer bli svårt att få det jobbet. Ja, eller hur? Men frågan är, finns det några jobb att få? Just nu finns det ungefär 25 stylistutbildningar i Sverige och fler är på väg. Stylistprogrammet är till och med ett av de snabbast växande gymnasieprogrammen just nu. Nästa år går den första kullen ut på 600 elever. Året efter är 1200 elever färdiga gymnasiestylister. Var ska de få jobb? Även om största chansen att få ett stylistjobb är via kontakter, så undrar jag ändå, hur många stylistjobb finns det hos Arbetsförmedlingen? Oj, det var inte många. Det är ju att slåss om platser alltså. Och är vi 500-600 tjejer och killar som har en utbildning i stylist, så vill ju alla ha det säkert, ett jobb inom det. Och det är ju inte så jättegott om plats för det heller, tror jag tyvärr inte. Det sa de ju till oss att ni kommer ju inte ut och liksom dagen efter har ni ett jobb. Så lätt kanske inte kommer gå. Vissa kommer behöva jobba för det liksom, för att klättra dit. Det varnar de ju oss för, men man har ju inte riktigt tänkt att vad svårt det kommer bli. Men Emil då? Han som har ägnat hundratals lektionstimmar och år av studier åt att bli cirkusartist. Vad drömmer han om? Det är väl det att jag skulle kunna sluta med allt annat och bara hålla på med trolleri och jonglering. Min största dröm skulle väl vara det att få vara med i en Cirkus du Soleil-föreställning. Det är världens bästa ny cirkus då. Den skulle jag kunna tänka mig. Det skulle kunna vara min största dröm. Det skulle vara något riktigt otroligt. Det skulle nog vara min dröm. Det visar sig att Emils cirkusutbildning räckte inte till ett cirkusjobb. Men cirkusdrömmen, den finns kvar. Tack. Tackar. Hör ni bra, eller ska jag prata ännu högre nu? Så har bollen gått rakt igenom. Här brukar jag få en applåd för också. Men... Tackar. Ja, ni får ha det så bra. Hej då med er. Och även om Johanna är långt borta från superstylisten Jonas Hollywoodliv idag, så trivs hon faktiskt bra på sitt extrajobb. Men det finns en sak som hon är rädd för. Det skulle väl vara det att man inte får något jobb. Alltså att man verkligen inte... Att man inte kommer någonstans. Att det verkligen inte går. Hej, hej! Att man är lite orolig för att bara bli sittande. Så att hur man än försöker så går det inte. Hej! Vi lämnar Johanna där. Men jag känner ändå att jag måste prata med någon på hennes skola. Plus gymnasiet. Vad känner de för ansvar för att deras elever ska lyckas i konkurrensen bland de 1200 stylister som ändå utbildas i Sverige idag? Om man kollar er marknadsföring så pratar ni om att förverkliga drömmar och att nå framgång. Stämmer att eleverna kommer få framgång efter utbildningen? Ja, det är väldigt, väldigt många som söker det här och naturligtvis vill prova på, men det är ju... Sen så är det ju kanske då några som lyckas och målsättningen är att vi ska kunna hjälpa dem med de drömmarna och nå sina mål. Just nu så utbildas det 1200 stylister runt om i landet. Mm. Och jag tänker lite grann bara så här, vem ska anställa alla dem, tänker jag? Som stylister just? Ja. Ja, det låter ju väldigt som att det kan finnas... Arbetsmarknaden blir väl mättad till slut. Men jag tror att det är en sån marknad som växer väldigt, väldigt mycket. Så det finns nog alla möjligheter. Ja, gör det, tror du. Du tror att stylistmarknaden kommer växa så pass att de kommer kunna jobba med det här?
Det vågar jag inte riktigt svara på så, men det är det att det, jag tror att den kommer växa väldigt, väldigt mycket sen. Så vad break-even går har jag faktiskt ingen aning om. För på Arbetsförmedlingen så är det inte så många jobb utannonserat direkt. Nej, men sådana här jobb är väl inte riktigt det som annonseras ut alltid, va? Det känns lite konstigt det här. Sverige har ju halkat ner från plats 3 till plats 19 i internationella mätningar över läsförståelse. Idag har var fjärde pojke i nian svårt att läsa. Nästan var fjärde elev går ut grundskolan utan godkända betyg. Och på KTH pratar de om att vi var på u-landsnivå. Tillståndet i matteundervisningen i Sverige är på många sätt sämre än i en del länder som vi kallar för utvecklingsländer, alltså u-länder. Och de kinesiska barnen som jag träffar i Shanghai, de skrattar ju åt matteuppgiften som många av de svenska skolbarnen inte ens klarar. Så vad gör vi åt saken då? Jo, vissa menar att den svenska skolans förändringar bara har byggt på tyckande och inte på sånt som man vet faktiskt funkar. Det är djupt orättvist. Det är djupt orättfärdigt och det är, framförallt så är det ju oacceptabelt i en civiliserad demokrati att man har ett system som vi betalar 10% av BNP till som inte levererar det den ska. I vissa fall lyckas ju eleverna nå sina drömmar, men många utbildar sig till arbetslöshet eller tvingas börja om på en helt ny utbildning. Är det lätt att få jobb här inne på Cirkusen? Det är faktiskt ganska svårt att få jobb här inne. Okej. Okay. Ja. Varför då? Vi ställer väldigt höga krav på att det ska hålla en bra kvalitet och det finns inte så många duktiga artister i världen. Men om man har gått cirkusgymnasiet då? Ja, det innebär att du har gått på en lekskola. Jag drömde väl aldrig om hur livet skulle vara efter, utan det var mer så här att det var så jäkla kul att bara leva just då. Och ändå känns det lite skönt att leva i ett land där skolan uppmuntrar eleverna att tro på sina drömmar. Men vem tar hand om alla som kraschlandar? Väl, sådana här jobb är väl inte riktigt det som annonseras ut alltid, va? Det är ju väldigt svårt överhuvudtaget idag att få ett jobb. Så att det är väl det enda. Att man är lite orolig för att bara bli sittande. Så att hur man än försöker så går det inte. Vart är Sverige på väg? Kommer vi att klara konkurrensen? Och vilken sorts skola vill vi egentligen ha? Måste man välja mellan gröt eller godis i världens bästa skitskola? Nästa vecka ska jag titta på svenska skolans absolut största misslyckande. Vi kallar dem dropouts. Don't know much about the French I took. Ja, då kommer en representant från utbildningsdepartementet. Hon vill stå i ett hörn och lyssna. Hon har dessutom med sig sin lilla assistent. Jag får förklarat för mig mycket tydligt att en sån här sak, det förhandlar man bara inte om. Det kan bli problem för både mig och familjen om tanten inte får vara med i rummet under intervjun. Hur kreativ och ärlig vågar man vara i en sån situation? So what do you think about your son's school? 我对那个我儿子的学校的教育什么非常非常的放心，我非常相信他们学校的教育水平。Ja, vad ska man tro? En sak är i alla fall säker. Eleverna i Shanghai gör i alla fall betydligt bättre ifrån sig på de internationella kunskapstesten än de svenska eleverna. Och Li Hongyi, han har ett tips till alla svenska barn. 上课专心，然后回家作业认真完成。 Thank you and goodbye. Sverige har ju stått för utveckling, framtidstro och innovation. Och skolan har varit grunden till vår framgång i världen.
Men vad är det som har hänt? Jävlar! Nu har vi ju sett att många KTH-studenter klarar inte ens matten från högstadiet egentligen. Ja, vi gör några systematiska fel och vi har upprepat dem. Och det som är västerlandets gemensamma problem, att ungarna senare och senare blir färdiga för livet, det har vi nästan rekord på. Vi har gjort ett antal skolreformer och de skolreformerna de har vilat på en teori som inte är korrekt i förhållande till hur barnhjärnan fungerar. Vi har talat väldigt mycket om det där med egna valet. Vi har talat väldigt mycket om att ta ansvar för sin egen lärandeprocess. Det finns alltså ett antal oprövade hypoteser som man har kört ut i full skala. Och då är det så att gör man sådana stora förändringar där man byter den gamla sociala berättande lärstilen, det vill säga jag berättar för dig, vi diskuterar tillsammans, du lär dig tillsammans med mig så lär du dig läsa. Alltså, om man byter den stilen mot att du ska ta ansvar för din egen, då passar det de som är mogna, det passar inte de som är mogna sämre. Och det är djupt orättfärdigt. Har du något konkret exempel på det där? Ja, det konkreta exemplet är ju att det räcker med att följa betygen år efter år efter år. Och vi ser att idag spelar det större roll vad föräldrarna har för utbildning än vad det gjorde för 25 år sedan. Idag spelar det större roll om du är, vilket kön du har. Idag spelar det större roll vilken skola du går i än för 20-25 år sedan. Det betyder att vi inte har en generell metod för att hantera frågan om att alla ska nå sin fulla potential. Det är väldigt orättvist. Det är djupt orättvist. Det är djupt orättfärdigt och det är, framförallt så är det ju oacceptabelt i en civiliserad demokrati att man har ett system som vi betalar 10% av BNP till som inte levererar det den ska. Men skolan har ju ändå... Och eleverna i Shanghai hånskrattar åt våra svenska barn som istället för att satsa på att bli ingenjörer utbildar sig till nagelteknologer. Det är till och med så illa att den svenska regeringen beslutat om en miljardsatsning på matematik i skolan. Man har till exempel kommit på att många mattelärare vet inte ens vad det är de förväntas lära ut. Och då är det inte så konstigt att kunskaperna går ner. Om man inte sköter läsningen på skolnivå, då har vi inte en chans. Martin Ingvar är hjärnforskare och han menar att skolan dessutom lär ut på helt fel sätt. Jag tror jag måste träffa honom. Men nu, det verkar som att Sverige håller på att hamna helt i bakvattnet när det gäller kunskap i skolan. Vad är det som håller på att hända?